Pappa tar lite video på er. Säg hej. Säg hej. Hej säg hej farmor och farfar. Hej farmor och farfar. Ja, spring lite. Okej, vänta på mig. Ni är för snabba. Hey, Annika. Oh, look at the birdie. There it is. Titta. Vilken fin fågel. Annika. Var är kaninerna? Är det en kanin där borta? Det är en fågel, hör du. Ja? Okej. Leta kaniner. Okej. Hej då kameran.